välkomna tillbaka till en ny video. Som ni ser så har vi fått lite sällskap nu. Nu är lilla Theodor här, 3 veckor gammal idag faktiskt. Och han var ju beräknad den 15 juli, men han valde att titta ut en vecka tidigt. Den 8 juli kom han. Så i dagens video så tänkte jag berätta om min förlossning. Och sen ser jag självklart fram emot att göra flera videos nu när jag inte är gravid och får berätta om hur livet med en bebis är. För jag har ju verkligen fokuserat väldigt mycket på förlossning och inte tänkt så jättemycket på tiden när barnet kommer, vilket är ganska konstigt kan man ju tycka. Som jag hade spenderat hälften av tiden som jag har gjort då med att kolla på förlossningsvideos och istället lärt mig om hur man tar hand om ett litet barn, så hade kanske saker gått lite smidigare i början. Men det är ganska svårt också att veta vad man ska läsa på om och lära sig om barn, för att alla barn är ju väldigt olika. Och lilla Theodor här hade till exempel gulsot när han kom, och det är ju inte riktigt någonting man kan förbereda sig på. Och sen hur barnet äter och sover, allt sånt där är ju så himla individuellt. Men Theo har haft lite problem med maten, så vi har börjat pumpa och ge ersättning. Men först nu, 3 veckor senare, så börjar amningen ändå funka ganska bra. Han har ändå kunnat ta både flaska och bröst. Men allt det kommer jag berätta om i mina kommande videos. Men i dagens video så tänkte jag fokusera på förlossningen. Så vart ska vi börja? Vi börjar väl med dagen innan faktiskt. Så Theo kom på en måndag. Och dagen innan på söndagen så vaknade jag upp och kollade i min Facebookgrupp som jag är med i med en massa andra som är gravida. Och då var det väldigt många som hade skrivit om den här förlossningsdrinken och hur de hade tagit den, och sen några timmar senare så hade de fått sin lilla bebis. Och då var jag ganska trött på att vara gravid och hade ätit mina dadlar i flera veckors tid och tänkte att, amen, vad fan, jag testar den här förlossningsdrinken. Och det gjorde jag. Och för er som inte vet vad det är så kan jag länka nedanför, men det receptet som jag hittade var via Nina Campionis blogg, hon som driver Vattnet går-podden. Och den innehåller resinolja, som jag tror är det som är det aktiva medlet, aprikospuré, så jag köpte sådana inlagda aprikoser och mixade, mandelmjöl och bubbel. Men jag tog sån här alkoholfri Rickard Rudins bubbel. Så den drack jag klockan 6 på kvällen på söndagen. Och vid midnatt så började jag känna av värkar. Så jag tror verkligen att den här drinken fungerade. Jag är 100% säker på att det var den som satte igång allt. Men jag vill ändå vara väldigt tydlig med att jag inte rekommenderar den drinken. För att det många skriver är att den sätter ofta igång förlossningen om man är tillräckligt mogen, men att det kan gå väldigt fort. Och det var just vad det gjorde för mig. Själva öppningsskedet gick jättefort för mig. Men klockan 12 i alla fall så satte värkarna igång. Och då var de inte jätteregelbundna och gjorde inte jätteont. Utan jag tror att jag lyckades sova några timmar till och med. Och jag väckte inte Thomas, utan han låg och sov bredvid mig. Så att det var inte liksom jätteintensiva värkar. Men jag kände definitivt av att den här gången är det inget falskt alarm. Den här gången är det värkar på riktigt. Och vid 4-tiden så kände jag hur magen bara liksom vred till lite, som när man är dålig i magen och det bara liksom låter typ så lät det. Och då tänkte jag att okej, nu är jag dålig i magen, nu måste jag springa på toa. Så jag ställer mig upp och då känner jag hur det börjar sippra jättemycket mellan benen. Så att då kände jag verkligen att nu går mitt vatten. Så då väckte jag Thomas och sa, nu går vattnet. Och då ringde vi ganska omgående in till förlossningen och berättade att vattnet hade gått. Och då sa de att, ja men frågade vilken färg det var på vattnet och så, och sa att vi kunde komma in vid 8-9 tiden för en kontroll. Och då hade jag inte fått några värkar ännu, så då tänkte vi att ja, det är väl fine, eller på. Och så fortsatte vattnet komma, så jag satte mig på toaletten. Och sen helt plötsligt, kanske en kvart senare, då satte värkarna igång. Och åh, gud vad de satte igång. Det gjorde svinont och de kom jätteofta och jätteintensivt. Det var inga 3 minuter mellan de värkarna, utan det var kanske varannan minut, max 2 minuter mellan. Och då kände jag direkt att vi måste åka in nu. Det gjorde så himla ont. Och då fick Thomas ringa in till förlossningen, för jag kunde knappt prata.
Utan jag hade ju suttit där på toaletten och fick så himla ont så jag spydde i badkaret bredvid toaletten. Och sen så för att ändå ge lite smärtlindring så hoppade jag in i badkaret och spolade efter att jag torkat bort spyan då. Så hoppade in i badkaret och spolade varmt vatten nere på magen igen. Och det hjälpte jättemycket, eller inte jättemycket men det hjälpte absolut. Så under tiden som jag låg i badkaret så ringde Thomas förlossningen igen och sa att ja, vi behöver åka in nu, vi kan inte vänta till 8. Och då sa de att tyvärr, det är fullt, men vi ringer runt till de andra sjukhusen i Stockholm och så återkommer vi. Och det som Thomas gjorde då, vilket var jättebra, var att, oj, den här lampan är lite trasig, jag ska bara tända den igen. Så, vart var vi? Jo, men Thomas ringde till förlossningen och de sa att det var fullt. Och det som Thomas gjorde då som var väldigt bra var att han inte berättade för mig att det var fullt. För jag hade redan börjat få panik och liksom började prata om ambulans och liksom började känna tryck neråt och trodde verkligen att bebisen var på gång på en gång. Så det var jätteskönt att inte veta att det var fullt, för då hade jag nog bara fått ännu mer panik än vad jag hade. Men då sa de i alla fall att de skulle ringa upp om 10 minuter, vilket de gjorde. Och då sa de att det var fullt i hela Stockholm. Men att vi fick komma in till dem på Danderyd då, det var där vi födde. Så de sa att vi fick komma in till dem på en undersökning. Och så får vi liksom helt enkelt se vad de kan ordna fram. Så då packade vi ihop allting och medan jag låg i badkaret så hade jag världens ångest över hur jag skulle kunna ta mig in till förlossningen ens. För jag hade jätteont, jättetäta verkar och det enda som hjälpte just då var att spola varmt vatten. Så då värmde Thomas på en vetekudde som jag hade hemma som jag kunde ha mot magen när vi satt i taxin. Så jag klev upp i badet, klädde på mig, kände det som en omöjlighet då men lyckades i alla fall få på mig kläder. Vi ringde en taxi, gick ut och väntade på den. Jag kommer inte ihåg så mycket från själva taxiresan utan jag försökte bara ta mina verkar. Och sen kommer vi fram och i taxin då, eller jag kommer ihåg att jag tar första märket i taxin. Sen hinner vi liksom gå till själva entrén och plinga på och liksom jag börjar få lite panik för att de inte öppnar direkt. Men så kommer precis då en patient och går ut. Så då går jag, klampar jag bara in där och sätter mig i soffan i entrén och tar nästa verk. Och under tiden så kommer en barnmorska fram och börjar prata med oss. Ser att jag har en verk och liksom avvaktar tills den är över. Sen när verken går över så fortsätter vi prata och så kommer ja, mindre än en minut så kommer nästa verk. Och då inser hon att det är väldigt tätt emellan mina verkar. Så då tar hon in oss direkt på ett förlossningsrum och frågar om jag vill ha lustgas. Och det enda jag liksom säger är, jag har ju panik under det. Jag har liksom glömt bort allt det här med profylaxkurs och gravidyoga. Och det enda jag gör är liksom spänner mig, har panik, har ont. Och det enda ordet jag får fram det är epidural. Jag behöver epidural nu. Och de vill inte riktigt ge mig det, de har inte ens undersökt mig. Så de har ingen aning om hur öppen jag är eller någonting. Men det är det enda jag kan kommunicera, det är epidural. Men då i alla fall så får jag lustgas och de börjar med att vrida på den 30% för de har ju som sagt inte undersökt mig. Och så instruerar hon Thomas hur han ska trycka på mina knän. Så jag ligger på rygg och så liksom med knäna upp så och så trycker han allt vad han kan med knäna ner. Och det hjälpte jättemycket för då försvann liksom själva smärtan i magen och bäckenet och liksom, men det gjorde fortfarande ont i låren. Det strålade jättemycket i låren. Men det var bättre än att ha smärtan nere i bäckenet. Ja, dags att tända igen. Vart var vi? Jo, så Thomas blev instruerad att trycka på mina knän. Och så ligger där och tar verkar med lustgas. Så det hjälpte faktiskt lite grann. Och sen så kommer en barnmorska in och undersöker mig. Och då ser de att jag är öppen 7 cm. Så från att vattnet gick vid 4 och att de undersökte mig. Så vi kom in till förlossningen 05.50. Så runt 6-tiden så undersökte de mig och 2 timmar senare, alltså från att vattnet går, så var jag på 7 cm. Så att det gick extremt fort. Så jag vet inte om det var drinken som gjorde det eller om det hade gått så fort oavsett. Men det var inte skönt kan jag säga. Så då har de undersökt mig, sett att jag är på 7 cm och då inser de att okej, hon har ont på riktigt. Och då ökar de på lustgasen från 30% till 100%. De ringer till narkosläkaren och liksom, ja, bokar väl in mig på en epidural. Det tar ju lite tid innan man får den.
Och det är ju fortfarande det enda jag kan säga mellan den här lustgasen, liksom andas. Och så vilar jag och så bara epidural, epidural och så, ja. Så höll jag på i typ en timmes tid. För klockan 7 så kommer narkosläkare Siri in på rummet och jag är så lycklig över den här Siri. Hon kommer in och ger mig epidural. Och innan jag fick epiduralen så var jag lite nojig över att få, för man måste ju få en infart i handen. Och för er som har sett min video där jag pratar om mina tankar inför förlossningen så är ju det jag har varit mest rädd för. Det är ju att få epiduralen på grund av infarten i handen. För jag är extremt nålrädd och speciellt liksom blodprov och nålar som liksom sitter kvar i kroppen. Jag har en extrem fobi för det. Så jag var väldigt velig i och med att jag var öppen. För innan jag fick epiduralen så undersökte de mig igen och då var jag öppen 8 cm. Så jag var lite velig ifall att jag skulle ta epiduralen eller inte. I och med att det bara var 2 cm kvar och sen kan det gå väldigt fort. Liksom krysta och se bebisen ute. Så jag tänkte att jag skulle ta epiduralen i onödan. Men det gjorde jag verkligen inte. För efter att jag tog epiduralen så saktades allting ner och så tog det väldigt lång tid istället. Så jag är jätteglad att jag tog epiduralen för att jag behövde den pausen och få vila inför den jobbiga krystfasen som inte var särskilt kul heller. Men efter att jag tog epiduralen så blev jag så pass pigg att vi faktiskt filmade lite. Så jag klipper in de klippen här. Nu filmas det. Vill du berätta lite vad som har hänt? Ja, så vad är det som har hänt? Ja, det började med att jag tog en drink. Klockan 5-6 igår. Ja, igår kväll, ja. Jag tror det var 5-10 ungefär. Ja. Och sen så lite la oss. Och så klockan 12, då började jag få småverk lite grann. Och då, sen gick vattnet vid 4 eller 5. Vid 4. Och nu trycker jag. Och nu kommer en verk. Och sen fick jag epidural och så då, det verkade inte på en gång så då blev jag lite rädd att det inte skulle hjälpa någonting. Men det märktes en enorm skillnad om man tittade utifrån för att det var som att få tillbaka dig. Tidigare var du som ett djur. Ja, men nu känns det ändå okej. Jag tycker det är superskönt. Det var ändå sätta sig lite så här. Jag tycker det är superskönt att ha dig tillbaka i alla fall. Kunna prata med dig. Vad är klockan nu? Nu är klockan 7.43. Och de ville att jag skulle komma in vid 8. Då hade jag ju en föda hemma, tror jag. Kanske. Jag tror det kommer gå jättefort sen när jag ska börja krysta. Jag hoppas det. Nu har vi fått jämsmackor. Fast de är bästa. Och det här var jättegott. Smakigt. Och kaffe. Det kommer liksom tryck nu. Varje gång det kommer en verk så trycker det ner. Aj, aj. Nu får jag en verk. Så ser det ut då. Men epiduralen hjälper jättemycket. Usch, det trycker liksom neråt. Det är ju fortfarande lite obehagligt liksom. Men jag är dålig på att slappna av. Jag spänner mig i varje verk. Det känns typ skönare. Så jag trycker emot. Det är därför jag sitter nu. Det är jätteskönt. Jätteskönt att sitta. För jag låg ner innan. Men nu när jag sitter ner så känns det mycket skönare. I alla fall när det är sånt här tryck. Men jag var öppen 8 cm när de testade sist. Och det var ett tag sedan. Så jag tror jag är öppen 10. Vi får se. De ska komma och undersöka mig snart. För det är så mackor, det var gott. Jag sitter och skriver med folk på Messenger. Ska jag testa att sätta mig? Men ska vi vänta tills hon kommer tillbaks, eller? Men sätta dig? Ja. Nej, det kan du inte göra. Men jag vill att han ska undersöka mig, för jag tror jag är öppen 10. Så att om jag börjar hålla på och hoppa runt, då kommer väl liksom Mini börja komma ner. Men du kommer ju börja få krystverka då. Ja, och då vill jag ju att det ska vara folk här. Ja, men det ringer i så fall. Alltså om krystverkarna kommer igång så kommer vi trycka på knappen. Okej, nu kommer en till verk. Vad hjälper? Jag vet inte, efter verken. För varje gång det kommer en verk så känner jag hur det bara rinner saker ur mig. Blod eller vätska eller något.
Vad gör du nu då, Sabina? Nu ska vi få ner bebisen, för nu är det med 10 cm. Woohoo! Jag sa att det var en liten, liten kant, men annars är det helt öppna. Så nu ska vi få ner bebisen. Det känns så konstigt. Så nu hoppar jag lite här. Så det är fortfarande inte ont, men det är när läkarna kommer så blir det tryck nedåt. Nu kommer jag märka. Det är inte ont, det bara känns konstigt. Jag ska försöka slappna av. Jag liksom kniper ihop. Släppa ner axlarna lite igen. Jag är ju sämst på att ta verkar. Alltså jag spänner. Nej, det är du inte alls. Du är jätteduktig. Det är jättejobbigt att innan epiduralen. Hur känns det för dig? Nej, men jättekonstigt. Alltså jag försöker hjälpa till liksom, men det känns jobbigt att inte kunna göra så mycket. Jag visste inte att jag skulle reagera som jag gjorde. Jag ville inte att Thomas skulle prata eller ta på mig eller någonting. Jag visste inte alls att jag skulle reagera så det verkarna. Då var det svårt att vara ett stöd när man ställer sitt hörn typ till två. Ja, det hjälpte när du tryckte på knäna. Ja, det var bra i alla fall. Alltså ingenting har gått som jag trodde att det skulle gå. Alltså, hur jag själv har betett mig eller vad jag ska säga. Liksom, hur jag har tagit verkarna och det har varit. Jag fick panik liksom. Mm. Det var mer panik än det här som jag trodde att jag var förberedd på. Var lugn och tankens kraft och andning och alla de här grejerna jag lärt mig under profylaxkursen. Allt bara försvann. Jag fick bara panik. Men nu är det här. Och nu mår jag bra. Och snart kommer Mini. Ja. Det känns jättebra. Ja. Det känns realistiskt. Äntligen. Så det ni precis såg var den lite lugnare och sköna delen av min förlossning efter att jag fått epidural och ändå kunde andas och vara lite människa igen. Och då, vilken tid? Så 8:45 så undersökte de mig igen och såg att jag var öppen 10 cm men med en liten kant kvar. Och klockan 10:30 då så ska vi försöka få ner honom och gör en grej som heter skaka i bäcken. Så det innebär att jag ligger i sängen med ett lakan under mig och Thomas på ena sidan och barnmorskan på andra sidan och så drar de liksom så att jag rullar fram och tillbaka i sängen. Och det ska de göra 6 gånger och efter 5 gånger så börjar jag känna att det sticker i bröstet och att jag liksom känner att jag typ tappar luften och att det börjar liksom ila upp mot halsen och att jag får världens huvudvärk och känner att jag typ behöver spy. Och samtidigt så ser de då på monitorn att hans hjärtljud börjar skjuta i höjden och sen helt plötsligt bara från att bli jättehögt bara kraschar. Och då stormas rummet av en massa olika människor. Så det kommer in läkare och flera barnmorskor och de instruerar mig och vänder mig och ställer mig på alla 4. De liksom kör in fingrar i mig. De börjar stötta in en massa medel i den här infarten som jag hade i handen. Så de börjar liksom laborera med en massa läkemedel för att få upp hans puls igen. Och så sätter de en elektrod på hans huvud för att kunna få ordentligt med kontakt med honom. Och till slut så stabiliseras hans puls igen och allt blir bra. Men då efter det var man ju något omskakad och jätterädd, för fram tills dess så hade jag ju mest liksom brytt mig om mig själv och att jag hade väldigt ont. Men då började jag liksom känna att shit, hur mår han egentligen? Så det blir liksom en annan typ av oro under förlossningen. Men allting såg bra ut med hans puls och efter det så fortsatte de att testa mjölksyran hos honom genom att ta tester i hans huvud, som laktat heter det. Så det gjorde de vid 2 tillfällen efter att det där hade hänt då. Men hans puls stabiliserades och ska vi se, vid 11:30. Så det där hände 10:30 och vid 11:30 då var jag helt öppen. Och då får jag börja provkrysta för att liksom få ner honom sista biten. Men samtidigt så ser de att jag har feber. Och feber tar de uppenbarligen väldigt, väldigt seriöst på under en förlossning. För jag hade bara 37,9 så det var inte särskilt hög feber. Men då sätter de in antibiotika. Han börjar bli lite varm nu så jag ska lägga ner honom. Oj. Han blir så varm i min kroppsvärme och det är typ 30 grader ute nu så vi har en AC inne i andra rummet, så det är därför jag filmar här inne för att den låter så mycket. Men då ser de i alla fall att jag har feber, sätter in antibiotika och allt det här händer runt 11:30.
Och sen så tar det ett tag för honom att komma ner. Runt 14-tiden, då känner de igen och då kan de känna ett öra. Så då börjar han ändå närma sig. Ja. Tycker inte om att ligga där nere. Så jag blir hungrig. Ja, och där kommer en bajs. Det är det han gör på dagarna. Han äter, bajsar och sover. Ja, det lever life typ. Men klockan 14 så har de undersökt mig igen och känner ett öra, så då börjar han närma sig ändå. Och klockan 15, då får jag börja krysta. Men problemet då är att jag känner verkligen inga krystvärkar. Och då har han ändå kommit så pass långt ner att jag borde ha krystvärkar. Så det vi får göra är en så kallad forcerad krystning. Då fick vi liksom titta på den här monitorn, för då ser man ju när mina krystningar kommer, eller när mina värkar kommer. Och så fick jag liksom känna på magen när den blev hård, och då fick jag trycka på allt jag kunde. Och känslan är ju liksom precis som många beskriver, att man ska trycka ut en bajskorv. Det är liksom, det är det man får tänka. Ja. Och det här gjorde inte ont alls, alltså de värkarna gjorde inte ont. Jag hade ju epiduralen och de hade ju, sa jag det, de hade fyllt på den 3 gånger. Så det är troligen därför som jag inte kände några krystvärkar. Så den tog ju väldigt effektivt, vilket var skönt. Ja, gud vad du bajsar på. Ja. Han har haft lite problem med magen, så man blir så himla glad när han får ut saker. Ja, duktig. Men klockan 3 började jag i alla fall krysta, och det var så himla jobbigt. Det gjorde inte ont, alltså det gjorde inte ont för 5 öre, utan det var snarare skönt att krysta. Det var lite obehagligt att inte krysta, för jag kände liksom inte krystvärkar, för de ska tydligen kännas som att man liksom, ja, det märker man. Då vill liksom kroppen själv bara trycka på. Men jag kände ändå, ja, får du komma upp? Jag kände ändå liksom tryck neråt. Men det är så varmt när du ligger här. Vill du gå ut till pappa till Asien? Ja. Ta ut honom till det svala rummet. Så, nu har lille man fått ny blöja, blivit matad och jag sitter här och pumpad. Och han ligger ute med sin pappa i det svala rummet där vi har AC. Så här ser mina dagar ut. Ungefär var tredje timme så pumpar jag ut mina bröst. Jag har liksom en sån här elektrisk pump, så att det går lite fort i alla fall. Men först idag så har vi börjat försöka med helamning igen, och så pumpar jag liksom ut brösten direkt efter att jag matat. Så vi får se om det går bra. Det har tagit ungefär 3 veckor för mig att få igång mjölkproduktionen. Men mer om det kommer jag berätta om i mina kommande videos. Så nu tillbaka till förlossningen. Så det jag höll på att berätta om var ju att jag började krysta, och det var sån här forcerad krystning. Och det var, alltså det, jag tror att det är det som många beskriver som ett maraton under en förlossning. För det gjorde inte så ont, utan det var mer fysiskt ansträngande. Så det gjorde vi i alla fall i en timmes tid. Och då testade vi lite olika ställningar. Så dels så låg jag i den här gympositionen. Och sen så testade vi sitta på den här pallen där Thomas låg bakom mig. Och sen så stod jag på knä i sängen där vi hade höjt upp liksom själva huvuddelen av sängen. Så stod jag liksom mot huvuddelen av sängen på knäna och tryckte liksom bakåt. Så att, ja. Men inget av det funkade riktigt. Sen till slut fick jag lägga mig i sån gynposition igen och ta upp fötterna på en ställning som de hade ställt upp. Och så låg jag där och krystade och krystade och krystade i typ en timmes tid. Och det var verkligen det jobbigaste jag gjort. Och till slut så gav jag verkligen upp. Och sen så kom läkaren in och undersökte, och då tog de beslutet att använda sugklocka. Och för mig så var det liksom ganska skönt beslut. Jag blev inte ledsen eller besviken eller rädd över sugklockan, utan för mig så kändes det som en lättnad. För då kände jag liksom att okej, nu kommer han faktiskt, nu kommer den att komma ut. Så sugklockan började de använda runt kvart. Så jag började krysta 3:15 och 4:20 tog de beslutet att använda sugklockan. Och det de gjorde då var att ge mig en bäckenbottenbedövning, för det gör de alltid när de använder sugklocka. Och det var nog ganska bra, för jag kände lite svidande
liksom smärtan när han kom ut. Men det var inte alls någon ring of fire eller den mest extrema smärtan man kan tänka sig. Utan det var mycket värre med de här verkarna som jag hade i början efter att vattnet hade gått. Så själva krystandet och att han kom ut, det tycker inte jag gjorde särskilt ont. Men det kan bero mycket på att jag fick den bäckenbottenbedövningen. Så den kommer jag garanterat vilja ha till nästa förlossning också. Sugklockan använde de 4:20 och då, det de gjorde då var liksom inte att dra ut honom, utan jag fick fortsätta att krysta. Men man säger ofta att under krystfasen så tar det 2 steg framåt, 1 steg bakåt. Så det sugklockan gjorde var att de hjälpte till att liksom hålla emot att han, så att han inte åkte in igen. Så de hjälpte aktivt under 4 gånger står det i min journal att de drog eller höll tillbaks eller vad det nu var de gjorde. Så då kände jag liksom att först när huvudet var liksom här någonstans, det kände jag. Och det gjorde som sagt, det gjorde inte ont, men att jag liksom kände att nu börjar saker och ting töjas ut där nere. Och då fick jag vila, så det var ungefär 1 minut mellan verkarna. Och det var det mest surrealistiska, att veta att man har liksom toppen av ett huvud som liksom börjar komma ut ur min kropp. Och nu ska jag liksom pausa i 1 minut och vänta på nästa verk. Det jag liksom låg och tänkte var så här: få inte panik, bara liksom ta det lugnt. Så jag låg där i 1 minut, visste att jag hade ett huvud på väg ut. Och sen kom nästa verk och då tryckte jag på och då kände jag hur huvudet kom ut. Som sagt, sved lite grann, men det gjorde inte jätteont. Och då var det igen, när huvudet var ute så fick jag ta en till sån där paus. Och det var nästan ännu mer surrealistiskt, för då visste jag att hans huvud var ute men kroppen var kvar. Så fick jag ligga där i 1 minut och vänta. Och sen kom nästa verk och då tryckte jag på och då kom hela kroppen ut. Och direkt när han kom ut så slängde de upp honom på mitt bröst. Och det var den sjukaste känslan. För jag hade liksom mitt i allt det här nästan glömt bort att det var att jag höll på att trycka ut våran bebis. Utan jag var liksom så fokuserad på att den här smärtan eller den här liksom jobbiga känslan skulle försvinna. Och när han väl kom ut så var det liksom, oh my god, han är här. Det var typ det jag sa, jag var, oh my god, mår han bra, eller den bra. För jag visste fortfarande inte vad det var för kön. Så det fick vi kolla då, när han kom upp på mitt bröst så liksom säkerställde de att allting såg bra ut. De gjorde den här provet som de gör, eller bedömning kan man väl säga, där man kan få 10, 10, 10, men han fick 9, 9, 9, så han hade lite avdrag för färgen, så han var väl lite blå tror jag. Men då fick vi i alla fall kolla vad det var för kön, så då fick vi liksom lyfta upp benet, för han låg ju liksom på mig med liksom sin mage mot min mage. Så lyfte vi upp hans ben och slog navelsträngen i vägen, så lyfte vi undan navelsträngen. Så såg vi en liten pung och penis där, så då visste vi att det var vår lilla Theodor. Så det var verkligen världens härligaste känsla att få sitt barn upp på bröstet. Och det var surrealistiskt, det kändes overkligt då, och nu 3 veckor senare så har jag fortfarande inte förstått att jag är mamma. Men det är en väldigt härlig känsla i alla fall att veta att jag är mamma, även om jag inte har förstått det helt. Just det, jag glömde säga det. När hans huvud var på väg ut så såg de att det var väldigt tajt och att det fanns risk att jag skulle spricka så att det gick hela vägen till ringmuskeln. Så då bestämde de, eller de frågade dem om det var okej att de klippte. Så då sa jag bara, ja, kör på. Sen så sitter de då 3 stygn tror jag. Så jag tror att det räknades som en grad 2 sprickning, bristning, säger man. Och det kändes ingenting när de klippte, utan jag hade ju som sagt bäckenbottenbedövning, så det tog ju bort liksom all känsel där nere. Men nu i efterhand så har det tagit ganska lång tid för det att läka. Jag tror att det tar lite längre tid att läka om man har klippt versus om man brister själv. Så det tog ungefär 2 veckor, gick jag på Alvedon, 2 Alvedon var 6:e timme för att det gjorde lite ont. Så det kändes inte när de klippte, men det har ju tagit väldigt lång tid för att läka. Och nu 3 veckor senare så är jag typ återställd. Jag känner ju fortfarande av stygnen och så, de är ju kvar. Men ja, jag tror att det var allt. Han kom ju på bröstet och då fick vi klippa navelsträngen också. Och det fick vi faktiskt med på film. Så det kan jag klippa in här. Jag kör du. Nej, så. Dina du väger. Som klippar lite bacon. Mm-hmm. Ja, snyggt. Ja, nu är det en egen.
individ. Ja. Ja. Vi får lära på egen hand. Och så är det så imponerad över det. Ja. Ja. Helt jävla fantastiskt. Ja. Så det var nog allt. Det var min förlossningsberättelse. Så jag hoppas att ni har tyckt att den var intressant och att den kanske kan hjälpa någon som är rädd för någon, något av momenten under en förlossning som kanske inte var så farlig. Min summering av förlossningar är: varje förlossning är unik. Det är svårt att förbereda sig på en förlossning. Men lita på personalen. De vet vad de gör. Och jag vill också bara säga ett extra tack till en av barnmorskorna, Linda på Danderyd. Hon tog över vid 8-tiden, tror jag, att hon gick på sitt pass. Och vi kom in där vid 6-tiden. Och hon skulle egentligen gått hem vid 2 när nästa skift kom. Men hon kände att hon ville vara kvar. Hon så visste ju att det var nära tills att han skulle komma ut. Så hon gick och skrev journaler i en timme och sen kom hon tillbaks vid 3 och var med ända till 16.32 då han kom ut. Och liksom var inte en del av teamet, utan hon stod bredvid mig och bara liksom pushade mig tillsammans med Thomas. Så det var jättefint av henne att komma tillbaks. Hon kom upp sen när vi låg på BB också och kollade hur vi mådde. Så att det kändes så himla fint av henne att hon liksom var så himla engagerad, att hon faktiskt stannade kvar på sin lediga tid. Så ja, jag tycker Danderyd var ett toppen ställe att föda på. Personalen var verkligen helt underbara och jättekompetenta. Sen personalen på BB var en annan sak. Det var jättevirrigt och jättetyp personalbrist och jättestökigt. De hjälpte mig knappt med andningen. Men det kan jag berätta om i nästa vlogg, om tiden på BB. Det var inte lika bra som förlossningen. Men det var nog allt som jag har att bjuda på i den här videon. Och jag hoppas att det var intressant. Och om ni har några frågor så får ni gärna ställa dem i kommentarerna nedanför. Så ses vi kanske nästa vecka. Jag får se hur ofta jag kan uppdatera. Det är lite svårare nu när man har en bebis. Men jag ska försöka få ut videos åtminstone en gång i veckan. Så får ni se hur livet med en nyfödd bebis är. Så ha det bra tills dess. Så ses vi. Hej!